Jag har den här formeln och jag ska beräkna v om b är lika med 75 och h är lika med 5. Så skriver jag v är lika med och så byter jag ut b och h med 75 och 5. Så jag får då 75 multiplicerat med 5 dividerat med 3. Sådär. Och här, så 75 det går att dela med 3 eftersom siffersumman här är ett tal som är delbart med 3. Siffersumman 7 plus 5 det är 12 och 12 det kan jag skriva som 1 plus 2 så det är 3. Talet 3 är delbart med 3. Så 75 delat med 3 det går 25 gånger. 25. Och 3 delat med 3, det går en gång. Så det här kan jag skriva som 25 multiplicerat med 5. Så det här är lika med 125.